En ökning av medellivslängden samt multisjuklighet i kombination med en strävan att förlägga sjukvården i större utsträckning till hemmen kan tänkas leda till en större andel anhörigvårdare till svårt sjuka patienter. En grundpelare inom den palliativa vården syftar till att främja hälsa hos anhörigvårdaren. Vi ville därför få en inblick i hur anhörigvårdare upplever den här möjligtvis väldigt påfrestande situationen. Och vi valde således att skriva om anhörigvårdarens upplevelse av palliativ vård i hemmet. Ja, jag tänkte presentera resultatet här lite kort. Resultatet visar hur anhörigvårdare som antog den vårdande rollen och hur de upplevde ansvaret av att vara anhörigvårdare. Resultatet presenteras under 5 kategorier. Första kategorin, rollen som vårdare och medföljande ansvar, beskrevs anhörigvårdares upplevelse av rollen som vårdare skilde sig beroende på om de hade tidigare kunskaper i omvårdnad eller inte. Hade de inte det kändes de sig väldigt osäkra i sin roll som vårdare. Men många upplevde att vårda i hemmet var det rätta att göra. Andra kategorin, förändrad relation till den sjuke, beskriver vi att anhörigvårdarna upplevde att relationen till den sjuke förändrades. Vissa tyckte att relationen blev bättre genom att relationen upplevdes djupare. Andra tyckte att den blev sämre på grund av att fokuset låg på omvårdnaden. Den tredje kategorin, betydelsefullt samarbete med sjukvårdspersonal, beskrivs att förtroende för sjukvårdspersonal ansågs viktigt och det påverkade vårdandet positivt. God relation mellan sjukvårdspersonal och anhörigvårdare ledde till att de kändes mer bekvämt med personal i hemmet. Kunskaper i omvårdnad fick de genom att observera sjuksköterskorna och det skapade självförtroende. Bristande förtroende skapades när personalen betedde sig okänsligt, inte kunde hålla tider eller bröt löften. Den fjärde kategorin, stora påfrestningar och hanterbarhet, beskrivs det att anhörigvårdare upplevde att vårda i hemmet kunde vara väldigt påfrestande och skapade sömnstörningar och utmattning. Det var också psykiskt svårt att bevittna försämrade symptom och lidande. För att kunna hantera påfrestningarna var fritidsaktiviteter väldigt viktiga. Sista kategorin, vikten av stöd, beskrivs att stöd från familj och vänner upplevs betyda väldigt mycket. Vänner gav stöd i form av information och emotionellt stöd. Stöd från sjukvårdspersonal i form av information och tillgänglighet var av stor betydelse också. Hög tillgänglighet skapade trygghet hos anhörigvårdaren. Lazarus och Folkman nämner hur coping-strategier kan användas som verktyg för att hantera en situation som kan upplevas ohanterbar. Vi anser att mer forskning inom ämnet kan leda till att sjukvårdspersonal på ett adekvat sätt kan stödja anhörigvårdarna med exempelvis coping-strategier. Och med denna vägledning så skulle det kunna bli en mer hanterbar situation för anhörigvårdare som kommer bli en växande grupp inom framtiden.